Hej, Drak-Johan här. Nu ska jag visa hur man monterar en Delta-box. Som på alla drakar som vi levererar så har vi redan satt fast linan. Och här finns instruktioner med hur man lossar och fäster linan. Här finns också en liten beskrivning hur man monterar en Delta-drake. Det här är tvärpinnen som håller isär vingarna. Och då på den här modellen så gör man bara så att man sätter i tvärpinnen i de här fickorna. Så. På vissa modeller så kan det finnas någon mer ögla som pinnen ska gå igenom, men så är det inte på den här. Och det här är alltså ovansidan. Det man ska tänka på med Delta-drakar är att den här pinnen som ligger i framkanten, den ska vara så långt ut i änden som det bara går. Så man knuffar alltid den neråt så att det blir tomt här framme. Och så gör man likadant på andra sidan. Så. Här finns det två svansar som man då får ta bort de här gummibanden innan man flyger. Det är ju inte särskilt mycket svans. Man kan hänga på lite större svans om man skulle vilja det. Och den här fästpunkten kan man om man vill flytta på lite och se vad som händer. Men den sitter på det mest fördelaktiga stället kan man säga för att passa olika vindar. Och linan kan man då enkelt ta loss så här. Den här draken har vi lagt till, bytt ut ordinarie linan och lagt till en vaxad lina som är mycket mer tålig och inte trasslar sig så lätt. Ska man sätta tillbaka linan så följ bara den här instruktionen som vi har med här. Man gör den här larkheaden och stoppa i fästet på draken därigenom. Så. Man får kontrollera att linorna sitter fast och att det inte har åkt iväg så att det är tomt där framme. Man ser till att pinnen bottnar där och att den pinnen bottnar där innan man flyger. Och sen när man är färdig, då gör man tvärtom. Då lossar man först den här. Lägger den i mitten. Viker ihop ringarna. Rulla ihop draken så.